Varje dag ett skratt, och det står ju då kring Rammel, Hyland och Hasse och Tage med flera, och då hamnar vi på ämnet Hyland. Ja. Och då hamnar vi på Hylands hörna med naturlighet. Och där har du också varit. Ja då. Flera gånger tror jag. Eller? Ja då, stämmer. Ja. Vad gjorde du främst i Hylands hörna? Ja, det började med att jag trollade i Hylands hörna. Och sen hände något himla kul, alltså, eller annorlunda. producent för Hylands hörna på den tiden var Allan Schulman. Och han ringde till mig en gång och så sa han, du, jag vet att du trollar, det har du gjort tidigare i Hylands hörna, men jag har hört att du också håller på med ficktjuveri. Och vi har lite planer eller tankar på att ordna en tävling i ficktjuveri mellan dig och en annan ficktjuv som då fanns, som heter Svedino. Och tanken var då att de skulle ta fram två herrar på scenen och sen skulle vi få några minuter på oss båda två, och den som kunde sno mest grejer av sin respektive herre skulle vinna tävlingen. Mm. Men då sa han i telefon, hur går det till? Tar du fram folk? Pratar du med dem? Tar du på dem? Eller hur funkar det här egentligen i praktiken? Och då sa jag, jag var på gruvans dag, LKABs fest i Malmberget i lördags. Och det var personalen där. Och jag gjorde ficktjuveriföreställningen två gånger. Och Lennart Hyland var konferensier. Så han såg föreställningen två gånger. Så att jag sa till Allan Schulman, du kan fråga Lennart Hyland. Han kan berätta hur den här föreställningen går till. Va? Och sen blev jag kallad till ett sammanträde på Radiohuset. Och där var då Allan Schulman. Och där var Lennart Hyland. Och där var en skripta. Och så kom jag in genom dörren. Va? Och det första de säger är, Lennart Hyland har aldrig varit i Malmberget. Han var ju så uppenbart där förra lördagen. Och dessutom var det 1500 personer per föreställning, två föreställningar. Så att jag är 3000 personer hade sett honom. Mm-hmm. Men det var helt enkelt så då att Lennart Hyland och andra som var anställda på Sveriges Radio fick inte vara ute och, som man kallar det, larva sig i folkparkerna. Aha. Utan han var där utan tillstånd. Så att jag fick spela dum och jag sa, oj då, förlåt, jag har väl tagit fel då. Och alla runt bordet förstod ju vad som hade hänt. Men jag var den som sa att nej, men jag har tagit fel, det är mitt misstag. Och jag fick backa. Så det blev ingen ficktjuveri den gången, men det blev senare. Ja, men då ser man hur hårt hållet det var mellan det public service, som det heter idag då, och så att säga, folkparkerna där man larvar sig. Det var en väldig verkligen. Skillnad där. Ja, alltså, kom du ihåg, det fanns ett, ja, det då, alltså Aktuellt finns ju fortfarande på tv. Då var det Aktuellt, så fanns det en uppläsare som heter Olle Björklund. Det kom jag ihåg när jag var liten. Ja, just det. Och han fick sparken för att han var ute och larvade sig i folkparkerna. Man tyckte inte att en seriös nyhetsuppläsare som pratade om allvarliga händelser också kunde vara ute och larva sig i folkparkerna. Han fick sparken. Mm. Och därför var väl Lennart Hyland rädd. Ja, naturligt. Ja. Men tänk att man ändå såg på det som larva sig i folkparkerna. Folkparkerna som har betytt, som jag uppfattar det, väldigt mycket för väldigt många människor. Absolut. Och det är bra att du tar upp det. För att väldigt många har ju uppfattat att folkparkerna, det är väl ingenting. Va? Och många har sagt det till mig. Hur kan du ägna så mycket tid i folkparkerna? Det är väl ingenting. Va? Och de flesta som säger så har aldrig satt sin fot i en folkpark. Och de tror att i folkparkerna där super man, där slåss man, där har man en kniv i bakfickan och det är bara busliv. Jag tycker precis tvärtom. Jag tycker det är bra att folkparkerna finns. De ser till att ungdomarna är där och inte ute på gatorna busar. Och sen har ju också folkparkerna en enorm ambition att ordna barn- och familjeföreställningar. Att ordna trevliga program för föräldrar och barn. Jag tycker folkparkerna har gjort en enorm insats i Sverige. Väldigt mycket. Och jag träffar ju folkparksgubbar som i september säger, nej, nu är det här för jobbigt, jag kommer inte göra det här nästa år. Och nästa år i april så står hon där. Va? Alltså det är någon känsla, det är kul. Ja, visst. Va? Och de offrar tid och pengar och allt det där. Va? Och det att folkparkerna fanns och finns gör att du då har fått ihop den här boken, man kan säga. Exakt, det. Det är mycket av det, va? Ja, men så är det.